Nu ska vi till någonting annat. I helgen så är det nämligen säsongspremiär i Damallsvenskan. Det är det. Och efter Linköpings C-segra två år i rad så är frågan om de andra lagen kan bjuda upp till kamp. Maria Forsblom är på Östermalms IP i Stockholm tillsammans med spelare från Djurgården och Hammarby som är revanschsugna. God morgon Maria. Berätta, vad händer? God morgon till dig Jesper. Men det stämmer. Man kanske kan tro att det är på lördag som allvaret börjar. Men jag skulle vilja påstå att det är idag. För nu ska nämligen Olga Ekblom med Hammarby och Petronella Ekrot Djurgården göra upp i denna straffläggning. Hur känner du inför dagens utmaning? Jag känner mig nervös. Jag förstår det. Nej, det känns bra. Ja. Jag har ju aldrig missat en straff, ska jag bara säga det. Ja, det är bra. Nu börjar sytningen här verkligen. Men jag är skitdålig i mål, så jag vet inte. Det vägen är upp. Men det är lite speciellt, för att ni har ju spelat i samma lag fram till och med 2015 när du valde att byta till Djurgården. Hur är det att mötas på plan som konkurrenter nu med? Rivaler. Ja, nu var det några år sedan, så nu känns det lugnt. Mm. Men det är sånt händer ganska ofta ändå, så det känns okej. Okay. Mm. Alltså jag tycker det är liksom i många lag också i damallsvenskan. Alltså man känner ju många liksom, så att man möter ju alltid någon man känner. Mm. Så att rent så här, mellan oss så är det ju inget speciellt på det sättet. Nej. Men sen är det ju klart att det är mer speciellt kanske för att det var Bayern och Djurgården. Alltså att det är liksom lite speciellt att gå emellan de klubbarna. Så. Men alltså, jag menar, när man väl är på plan så då får man ju glömma allt annat som är liksom off-pitch, som man säger. Och även om jag kanske är lite extra exalterad inför den straffduell som kommer lite senare i programmet, så är det ju ändå lördag som det gäller. Vad har ni för tankar kring det? Nej, men det är alltid speciellt med premiär. Och vi har ju nyinvigning av Hammarby IP, så det känns extra kul att få starta den här säsongen på lördag. Mm. Nej, alltså hur kul som helst. Det känns som man har ju väntat på det här väldigt, väldigt länge. Vi har ju ändå, det gick ju bra för oss under försäsongen nu i Svenska Cupen också. Så man är ju lite revanschsugen eftersom vi inte kom till final där. Så nu är man ju så taggad på att sätta igång liksom på riktigt. Ja. Men Linköping har tagit hem, som Jesper sa, de två senaste årens upplaga av Damallsvenskan. Men ni var på upptaktsträff igår och då tror lagen istället Rosengård som segrare. Mm. Ja, Linköping har ju tappat en del spelare och Rosengård har fått in ganska mycket bra spelare, så det är inte så konstigt att Rosengård är favoriter i år igen. Tycker ni också det? Jo, men jag håller nog faktiskt med. Ifall man ser rent hur lagen ser ut så tycker jag att Rosengård på pappret ska ju vara det bättre laget. Mm, men sen vet man ju aldrig. Alltså, jag menar, det var ju förra året var det lag som var sämre än väntat och också lag som var bättre än väntat. Så att allting kan ju hända. Men det är klart att Rosengård borde vara och är favoriter. Mm. Vad plats ser ni själva då? Ni kom ju 6-7 förra året. Ja, nej, men jag tycker vi har ett bättre lag än förra året. Så jag hoppas att vi kan vara minst lika bra. Men vad konstigt det hade varit om du sa något annorlunda. Ett sämre lag i år. Nej, men vi gjorde ju en väldigt bra prestation under förra året med tanke på de spelarna vi hade. Mm. Och vi är ett starkt lag och det är väl det som vi har varit bra på de senaste åren. Mm. Så jag tror att vi kommer fortsätta vara ett bra lag. Och nu har vi ändå fått in en del bra nyförvärv också som kan göra det extra. Alltså vi vill ju ta medalj på något sätt och det är ju 4 uppåt, så att vi vill ju bli mycket bättre än vad vi var förra året. Och vi var lite upp och nosade där på tredje platsen förra året, så att vi satsar på medalj på något sätt. Vi får väl en liten förhandssmak av hur bra ni är, i alla fall när det kommer till straffläggning, när vi är tillbaka om en timme till då Jesper. Då är det Hammarby mot Djurgården. Var med oss då. Spännande, Stockholmsderby. Ja, verkligen. Ja, det är snart dags för säsongspremiär i Damallsvenskan. Det stämmer, och Maria har ju försökt kicka igång den här lite tidigare. Det är ju på lördag, men Maria Forsblom har bjudit in 2 av Stockholmslagens spelare. En från Hammarby och en från Djurgården. Och nu är det dags för straffavgörande, Maria. Så är det Jesper och Tilde. Vi har bestämt här att det blir Hammarby genom Olga som får börja att lägga straffarna. Nerverna? Nej, men det känns ändå ganska lugnt. Jag känner mig väl förberedd. Bra. Då ska du få ta, gör det redo helt enkelt för de 3 straffarna som de alltså får var. Petronella har varit framme och pussat på bollarna i förhoppning att hon ska ta dem. Oh! Snyggt! 1-0 till Hammarby. Det kanske ska sägas att Olga kan ha ett litet försprång eftersom hon är forward. Och lagkapten faktiskt. Oh! 2-0! Medan Petronella
är back. Men hon har ju då vanan av att ta emot skotten. Ska se, 2-0 alltså till Hammarby just nu. Åh, bra! Jag tog lite förvånad lät du. Alltså, jag var ändå åt rätt håll på varje straff. Ja, det var det. Nej, men nu ska jag sätta dem här också. Ja. Jag kan vinna det här. Det kan, du har det i egna händer som man säger. Eller egna fötter kanske man ska säga just nu. Vi får lägga upp bollarna här. Det är, Hammarby slutade ju på 7:e plats i Damallsvenskan 2017. Djurgården på 6:e plats. Så, ja. 2-1. Jag är så nervös, säger Petronella. Boll nummer 2. Oh, hon var ändå på den! Bra, Olga. Det är nu det avgörs. Hur det ska gå i Damallsvenskan 2018. Ja, som det såg ut där. Så vart det 3-2, om jag räknade rätt va? 3-2 till ja. Djurgården. Stort grattis. Jag tänker så här, medaljerna får Svenska Fotbollförbundet dela ut. Med TV4s röda ros. Grattis! Hur kändes det för dig då, Olga? Nej, men jag var nära ändå. Men det är ju inte det här som räknas, det är serien. Så det känns okej. Okay. Det är ju det. Ja. Vi tar dem på derbyt sen. Är det så att Hammarby-Djurgården, det är lite extra speciellt? Ja, men det är speciellt. Det är ändå derby liksom. Så det är väldigt speciellt. Men där leder vi än så länge. Vi kunde ha sagt att jag önskar er båda lycka till. Både under derbyna och på lördag när det är säsongspremiär. Yes. Tack så mycket. Tack snälla. Till och Jesper, vi konstaterar att Djurgården hade lite mer tur, skicklighet, vad man nu vill kalla det, idag. Vi får se hur det går på lördag. Okay. Men det, Maria, vad heter det? Det är så härligt att se. Det är sånt vårtecken, tycker jag, Damallsvenskan drar igång. Vi snackar om en grej, jag och Jesper här. Är det så att det här är din sista sändning innan du går i mål med bebisbakandet? Med min fotboll. Ja, precis. Jag tror att jag kanske dyker upp imorgon också. Men det är lite osäkert. Jag tror att vi ses imorgon också. Men all sen right. är hasta luego, eller vad man säger. Hasta la vista, baby. Vad bra, då vet vi att du är med imorgon också. Härligt, tack Maria. För det. Och tack för den här morgonen, Maria.